Vad gör du här? Känner på plan lite. Nej, det tror vi inte på. Ta bollen och gå hem nu. Jävla unge! Hate man! Det känner jag igen. Sportspegeln. Men hörru du var så pass duktig igår så att jag har bestämt mig för att du ska spela med på söndag i landskampen. Du gör din andra landskamp här mot Österrike. Är du nervös? Så det har hänt någonting med Fimpen, han tar sig åt benet. Han tar sig fram till Ralf Edström för att få hjälp. Det verkar som om det bara var hos kosnöret. Kalla mig en diva därför jag inte skriver. Kan jag inte skriva. Du får ju inte sitta här och sova hela tiden. Grabbar, varför kan inte den här lilla killen få vara med? Han är så bra!